Hur ska en kille se ut för att passa dig? Mogen, varm. Mogen, varm, äldre. Vackra ögon. Vackra ögon. Jag har inte varit här på 15 år så lär man inte dyka upp nu. 19. Vi har varit gifta i 18. Hej. Hej. Se inte upp. Sex, hopp och kärlek, det finns där ute. Bara för dig.